Klar den här gången. Förra gången gick det inte. Ah, längst bak. Allra längst bak. Allra längst bak. Ja. Jo. Du tror att extra lök. Swag. Swag. Fan. Swag som får faktiskt. Har vi varit in i ingen håll? Fan. Trevlig utflykt, typ. Eller nåt. Jävlar! Håll han. Vad hände? Håll han. Fel. Det är hatten. Det är swag. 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 Jag vet inte vad det smäller och det är nåt. Ja. Det är annorlunda faktiskt. Jag förlänger den lite till så blir det liksom skitcoolt. Vi vrider dem lite så också, så nu jävlar, nu har vi en bra vlogg här. Det tycker vi duger huvudet. Ja, ja, men det är livet av en vloggare. Tycker vi dumma huvudet om de blir... Om man vill bli känd så måste man liksom stå ut med att det blir lite pinsamt ibland. Du vet. Då får man sitta så här på bussen med en selfie-pinn. Gör allt för mina tittare. Ten points. Fy fan du. 10 points. Det är många som får 10 points. Nej, men inte för ansiktet då. Nej, nej. Ja. You know what I mean. I know what you mean. It's okay. Det är fett bra. Han bak. Va? Vet du vad varmt att ha bak? Ja, det var rätt läckert han bak. Nu är det för sent att flytta. Nu är det. Det går inte längre. Då ska vi oss... Jo, ska vi få magna. Bara... Jag ska byta nacken igen. Det är knäppar på bio. Jag tror inte att de dig. Nej. Inte med faktiskt. Det var en del närmare då. Nu hör ni mig. Typ så. Förhoppningsvis. Det blev mitt ansikte jättestort. Och sånt. Vad sa vi? Fantastic Four. Ikväll. Ja. Gött. Den nya. Jag har rätt höga förhoppningar på den. Hoppas inte det blir en sån riktig typ miss som typ Jurassic World. Men den var inte så jävla bra. Alltså jag menar, det var ju ett härligt koncept. Alltså den kunde blivit bra. Den hade mycket potential till att bli... Den var inte så jävla bra. Nej, men den hade ett bra koncept. Alltså, jag menar Jurassic Park har alltid varit ett bra koncept liksom. Ja, men de har ju varit bra då. Ja, precis. De har liksom gjort det bra, men jag menar, denna var ju ändå lite... Jag menar, jag hade hellre kollat en remake av de gamla, alltså med nya liksom eftereffekter och sånt. Alltså, de gamla filmerna med nya dinosaurier. Det kommer säkert komma en spår av den också. Antagligen. Och det... Ja, men det är typ som det. Jag hade gärna spelat GTA San Andreas med GTA 5s grafik. För det är ju typ det bästa GTA-spelet jag någonsin har spelat. San Andreas. Boven där bak. Alltså, alla hade missat storsaken för jag är dum i huvudet. Men hallå, man gör väl allt för att kunna få sin vlogg gjord, liksom. Nej. Eller hur, Jansen? Nej, Jansen håller inte med mig, men jag tycker att vloggen är viktig i mitt liv. Jag känner att jag måste dokumentera allt jag har gjort. Jag har dokumenterat alldeles för lite. Jag menar, jag har typ inga bilder på min telefon. Alltså, liksom, typ Madison eller Liseberg eller Backe. Jag har inga bilder av någonting. Det är onödigt.
Nej, men jag tycker det är fett kul, alltså egentligen. Så liksom lägger ut på YouTube så kan jag kolla på det typ om 15 år och sitta och kolla tillbaka på herregud, vilket allt liv jag hade. Han borde inte ha en ny pass. Vad sa du? Han borde inte ha en ny pass. Vem var det? Han är rosa. Ja, oj shit. Han borde ut. Den där alltså. Snart så kör vi. Min kille är rosa här. Han borde inte ha dem på sig. Inte alls. Inte alls. Han får inte det taget. Nej, nej. Jag tyckte han såg bra ut. Jag hade lätt knullat här i röven. Ja. Sånt är livet. Jag har osikt om allting. Nej, några grejer om. Jag menar typ SD är bäst. Det är vad jag alla menar. Hej. Hej, hej. Fast mitt tredje fungerar. Funkar det? Ja, det funkar igen. Jag fungerar igen. Så jävla viktigt. Ja, men psykik. Psykik. Varför att jag brukar det att mitt abonnemang februari nästa månad, nästa år, sorry. Februari nästa månad. Bra då, Victor. Tack, tack. Hur fan kunde du ha missat Lucas Simonsson? Vem? Lucas Simonsson. Vem har missat han? Du? Nej, jag har inte missat han. Nej, vem var det som inte visste med han då? Det var någon? Ja, det var inget. Jag har sett en annan sitta i bil och sitta och fjuta om rösten och sitta. Fan, det går långsamt. Nej. Men sån här typ ekorröst typ. Det är typ från allmän inget. Ja, ja. Den har sån röst. Jaha. Fan vad dygat att det regnar idag, pappa. Ja. Fan vad gött att det regnar idag, pappa. Fråga, jag spelar GTA 5 och mördar folk. Det här gillar jag. Att de som går har liksom typ 3 meter. Långa som de måste cykla har typ. Jag vet inte om man ser, men alltså den trottoaren är delad så att det är liksom gångar av 3 meter och cyklar av 1 meter. Rätt. Det var det. Men ju, kolla. Hä? Va? Jag vet inte. Jag vet inte om du ser det sen som att... Det här är en riktig kvalitetsvlogg. Jag menar, jag klipper inte ens i det. Det är liksom äkta materialet. Det är liksom äkta. Vi tar inte bort något sånt här. Nej, jag tar inte bort det som är dåligt. Utan visar det också. Jag gillar att vara pinsam. Härligt det. Dessutom speglas på det. Det bästa med att vlogga. Jag gillar det. Jag gillar. Okej. Vloggen ser jag inte ens mina strippar på mig. Så. Ja. Ska vi lägga ner? Va? Ska vi lägga ner? Ja, det är vlogg på snabbt istället. Ja, det blir nog en vlogg på stranden sen också. Jag får väl försöka klippa ihop de två videorna. Men jag vet inte om jag pallar, så det kanske blir 2 videos istället. Men tills dess, peace!